kommer vi att få, vi har ett härligt band här som du får delta i musiken och låtsången. Och sen kommer vi ha också North Action då, Street Dance-gruppen. Som är så grymt duktiga, faktiskt, tycker jag. Eller hur? Det står de där ute. Och Andreas Westman, han som ungdomspastor här, kommer att tala. Så det kommer bli en bra kväll här. Kärlek bara ska drabba människor, att de ska få upptäcka vem du är, Jesus. Åh Herre, att de får upptäcka Jesus, vem du är, Jesus. Och att de får finna dig, Jesus. Thank you.
Skaffa en. Det finns på www.com.